Ja, nu blir det ingen Holly, ingen Dolly och ingen Polly. Men det kommer bli en kämpe, en fighter. Jag blir tacksam att dela ut ett pris, ett individuellt pris. Årets fighter på domsidan. Och det går till en person som är en av våra bästa försvarsspelare trots sin längd. Detta kompenserar hon främst med krigarvilja, teknik och offervilja både framåt i genombrott men främst i försvaret. Trots bruten näsa och hjärnskakning under säsongen har hon kommit tillbaka med samma goda inställning om att inte släppa någon jäkel över bron. Årets fighter dam, Lisa!